Ja, när kom vi på punkter att det var det skulle vara att det bestämmer vann så första mästarhöjden. Vad var det som hände? Det är jag kan säga, men vi kom olja och helt från början nu där. Tar få 2 mål till det någon. Här som vi får snuttar upp anför den. Till att därför för att vi då ett målspars ska ta så att ner klart frispars men det kommer ju tog vi arbetar väl innan till den kommer fram om 3-2. Och men så då kommer en 17 lag så hur ska det som att men har ganska det hade sin runt armen och vi arbetar som vi skulle och tar det faktiskt väl så att det Ja, hur som heter då domar average data då så om att det är snuttar ut 2 mål. Ja, vad ska man säga snuttar alltså det är sjön det att kunna göra en fel och annars hade domar dömde väl och jag ska inte lasta han för att vi inte vunnit det till och fel att vi inte vunnit det. Nå, det är 2 skott efter börsen som man säger. Vad är det jag att det är bestämmer för förmästare? Ja, man vet alltid men alltså är rättliga visor jag vi får stiga till att gå se till så att det ska vara ja.